Vi har även då kaptenen för hemmalaget Henok med oss. Vad säger du om vi börjar med situationen där det inte blir mål? Hur upplever du den? Jag pratade med domaren nu i halvtid och ville bara ha lite mer klarhet så att det blir konsekvens på båda hållen. För det blir ju hans på Falkenberg-spelaren direkt efter i deras anfall, och jag frågade domaren varför det inte blir hans där också om du blåser på mig. Så att, förklaringen var bara att när det direkt är anslutning till mål så blir det frispark. Så att, är det så i andra halvlek också så då är det båda hållen. Så att, det är lite surt att det inte blir mål. Och spelmässigt första 45 från AIK? Äger mer boll än vad vi gjort i tidigare matcher, vilket är bra för oss. Men sen att vi behöver komma till den här nästa nivå, att skapa målchanser. Det gäller inte bara, det spränger hur länge man håller i bollen. Om vi inte skapar de här farliga målchanserna så kommer vi inte tillhålla någonting. Så att det är det vi måste börja tänka på, hur vi kan positionera oss högre upp i banan så att vi hela tiden kan hota, att det blir någon inspel ifrån eller någon passning ifrån att vi kan göra mål. Då har man rejält tryck. Just nu så äger vi bara boll, men vi skapar kanske inte så många målchanser. Tack. Inblandad för AIK. Vi hör väl med kvitteringsskytten då. Vi börjar med målet och känslorna så här precis efteråt. Är det skönt med en poäng eller är det två förlorade? Självklart känns det som två förlorade, men åtminstone tar vi med oss en poäng, men det är inte tillräckligt bra. Vi ska klara av att vinna sådana här matcher, det är ingen snack om saker. Vad är det framför allt som du ser det som ni inte riktigt lyckas med idag? Vi lyckas skapa oräkliga målchanser. Vi kommer inte till bra lägen. Falkenberg gör det bra och så lågt och de gör det svårt för oss, men vi ska inte klara av att skapa bättre målchanser tycker jag. Är det passningstempo eller är det variation eller vad är det som saknas? Högre tempo, färre touch, mindre misstag. Vi gör för mycket onödiga misstag tycker jag. Men ja, det är inte tillräckligt bra helt enkelt. Tack så mycket. Tack.